Vad tror du att du håller på med? Hoppa en chokladbollen. Det ska du inte göra, lägg den där! Vad vill du ha för någonting? Jag vill ha ett Lipton te. Det ska du få. Gå och sätt dig där så fixar vi det. Yes. Ge den här till vår underbara kund. Ja visst. Här har du lite te. Tack så mycket. Det smakar lite bitter. Det brukar göra det när man tjuvar saker. Han stod och pillade på chokladbollarna som vanligt. Så, ja, nu fick det räcka. Ja, men jag går och tar undan. Ja, tack. Tusen tack. Har du varit på det här kaféet innan? Aldrig, Karin. Spännande. Vad tycker du om på te? Jag tycker om grönt. Grönt, då kommer du gilla detta. Runt och gult. Jättefina bokstäver. Ska det bli sen och smaka till. Jag längtar så mycket. Vad ska jag göra? Du måste öppna dörren. Men det går inte. Jo, du måste. Det kan man café. Just det är viktigt. Hej och välkomna. Tack så mycket. Tack. Det är trevligt att vara tillbaka. Mm. Nu ska vi äntligen få lite te. Det ska bli gott. Hallå. Hallå. Kan vi få lite te eller? Hallå. Ja, det är första gången. Ja, vad vill ni ha? Lite te, tack. Ja, men te. Ett grönt. Absolut, det är väldigt gott på gröna te. Mm, visst är det. Det är så bra. Han mår mycket bättre dagen efter också. Ja, det gör han. Ibland. Ganska mycket, oj. Samtal, jag måste springa och ta det här. Är det någon som kan... Hej! Hej, det blev lite konstigt. Vår chef. Hon hade börjat på... Ja, jag vet, det här tänkte jag inte alls bra. Vi tar jobb nu. Okej. Ja, ibland blir det väl så. Ja, vi har ett specialrecept på detta kaféet. Vad är det för specialsocker? Det är mormors specialsocker. Aha. Sen vill jag... Hon har inte druckit på hela sockret. Ja, men vad snällt av dig tycker ja. Jag. Ja. Var är mitt te då? Ja, men det är ditt så här, det är klart. Var är vårt Micke? Men han inte mig, just det. Varsågoda. Tack så mycket. Absolut. Det är inte världens godaste te. Då ska jag också ta lite. Skål. Skål. Mm, det var lite jättegott. Nej, det var verkligen inte gott. Oj, men alltså. Hallå. Hon trillar här. Ja, men det fick du faktiskt inte. Jag fick högre lön. Vadå fick? Vadå, är hon död eller? Ja. Men du får väl ringa polisen då? Nej, men hon har ju dött människor flera gånger så det är lugnt. Men va? Det var därför jag försökte rädda dig. Åh, tack. Det var ju snällt av dig. Ja. Så, vad händer nu då? Nej, jag kan ta bort henne sen. Jaha. Ja, men då går vi och sätter oss då. Tack så mycket. Ja. Hej.